Tjusigt av Gilquist på passning från Masamba. Du var sin under korgen ganska ostört och han passar på att dunka lite också. Hänger i den tillräckligt länge för att få problem i landningen dessutom. Drivlar mot Sax och det blir ju riktigt tjusigt det där. Robert Gilquist, vilka poäng! Tecknar mot Alexander. Collins ingen vidare insats alls idag. Smith för två nya. Mycket fina poäng. Så där kan man presentera sig för första gången idag. Kerben Collins. Bästa insats i karriären än så länge. Även om han bidragit väldigt mycket. Lindqvist sätter periodens första poäng. Lindqvist. Mycket fin block utav Schein. Lindqvist. Sax dribblar bort både Kearney och Gilquist. Bofort på Gilquist. Missar avslutet och sätter egen retur. Det blev väldigt snyggt även om det inte var meningen. Men det gör ju inget. Stark. Tyler Flack, fin passning in under korgen mot Dubas. Där var han inte riktigt med på Kearney. Collins, Denzel Andersson för tre. Ja då. God utdelning därifrån för några minuter. Nya poäng, Tyler Flack den här gången. Mycket tjusigt ifrån Gilquist. Där ska man ta skott. Nej, han håller i istället Lindqvist. Person håller i även han. Zekovic prövar och sätter den trean. Och det där var maximal utdelning. Mycket fint avslut. Corbin Collins. Collins. Schein prövar han igen. Ja, det gör han ju! Från 12 till 2 poäng. En och en halv minut återstår. Och är ju ett knepigt läge nu för Luleå. Han får i de poängen. Han får i poängen. Collins. Och det är exakt lika. Och så håller han i. Bollen. Ska han våga ta en trea? Han går mot korgen. Kjellbom tar retur. Eller sagt är det som får i poängen. Väl? Verkar som det ska diskuteras med sekretariatet. Det är Anton Sax som får i poängen. Frågan är om de kommer räknas. Ja, det gör de. Vilken avslutning. Norrköping vinner till slut med 2 poäng. Med ett avslut i absolut sista tiondelarna.